Hej och välkommen till Gastronomiska samtal och Smaka på Stockholm. Jag är väldigt nyfiken på Manfred Enoksson som är mästerbagare på Salt och Kvarn. Manfred, hej! Hej, Hans! Jo, det är så här att jag har funderat, jag har egentligen tre frågor till dig. Ena är brödkultur. Vad har du, om jag säger brödkultur, vad tänker du då? Då tänker jag på syrdeg, det är kultur, det är vår utveckling, bröd, tradition. Att vara med varandra. Det är alltså bröder. Finns det några kulturer som... Alltså det är en väldigt central del av väldigt många kulturer. Ja visst. Och vaggan av själva syrdegen och bröd stod i nuvarande Irak. Floderna mellan Eufrat och Tigris. Och då har man ju hittat både jästa och ojästa bröd. Och man tror nog att syrdegskulturen har upptäckts och utvecklats vidare. Och så Egypterna var väldigt bra på att... med våra mat med på industriellt sätt producera väljästa fantastiska bröd. Alltså jag är ju 60 år. Jag har ju sett en brödkultur som förföll, nu pratar jag om Sverige, som förföll nästan blev ingenting kvar. Och sen har vi sett den sista 10-15 åren kanske, så har det nästan skett som en revolution i bröd, i hantverksbakandet av bröd. Hur upplever du? Du är en stor del av den här förändringen genom att åka runt och lära upp nya bagare. Jo, när jag kom till Salto 1989, det var det i stort sett Salto Kvarn och några få bagerier som bakade med syrdeg. Men idag finns det bara i Stockholm över 50 syrdegsbagerier. Runt om i landet finns det många små bagerier som gör fantastiskt bröd. Så utvecklingen har jag verkligen fått fart de sista åren. Och just det där när man pratar om svensk brödkultur, då har jag funnits en genuin svensk brödkultur fram till 30-40-talet. Den har kanske slumrat i 50 år igen när man började använda mer sirap, för mycket vetemjöl. Men ser man nu kombination av gamla recept med nya, de ekologiska råvaror som vi använder idag, då går vi egentligen tillbaka och ansluter till denna kulturen som har funnits i, ja, sen sen medeltiden också i Skandinavien. Och just om det är bröd som kavring, knäckebröd, det är så typiskt ursvensk. Det är fantastiskt att se den här brödrevolutionen som har skett. Och där man faktiskt i Europa pratar om att Sverige som ett väldigt bra brödland nu. Man kan äta väldigt mycket bra bröd här. Men jag tänker så här, okej, för ett bra bröd kräver en duktig bagare. Hur ska vi, vad kännetecknar en riktigt skicklig bagare? Jag tror det generellt gäller den bagare men alla mathandverkare. Passion för det som man gör och ett genuint intresse för råvarorna som man har jobbat med. Hur ska vi få fler att vilja bli bagare? Att bara komma till sådana tillställningar som här och smaka, titta, prata med bagarna här i vårt tält men också runt om våra kollegor Sebastian och så. Tror du att det räcker? Vi behöver stjärnor, vi behöver förebilder. Är det så du tänker? Ja, det är väl en del av det hela, ja. Mm. För det är ett tufft yrke, eller hur? Det är ett ganska tufft yrke, men det är också väldigt roligt. Och tror jag nog att det finns många andra yrken som kräver också väldigt mycket. Så vi kan med gott samvete säga till ungdomar idag, utbilda dig till bagare. Ja. Det finns plats för fler bagare i definitivt, i det är brist och... praktisera hos bagerier, gå och fråga, var med några veckor, se om det är någonting som du tycker om du trivs med. Så finns det många utbildningar runt om i landet som man kan välja, som passar också när man är äldre. Och det här är som du säger, att faktiskt fråga mästare, duktiga bagare, att man får göra praktik, får stå bredvid, får vara delaktig. Det är väl en metod som fortfarande är liksom att rekommendera. Det är ju så som många som hade haft en annat yrkesliv innan. Som var journalist eller som har varit läkare, som har varit jurist, som har varit rörmokare. Som på en praktik hittade kärleken till bröd. Och tittar man idag, och jag har jobbat på äldrimna sedan över 10 år också som ordförande domare. Och det är fantastiskt när man ser de där människorna. Jag har följt en del av människor också som mentor. Hur de utvecklats, som har egna bagerier idag, som har fått priser i SM. Och det är helt fantastiskt. Tack Manfred för att du delar med dig ditt kärlek till bröd och att du deltar aktivt i den brödrevolution som pågår. Tack. Tack så mycket. Varsågod.